Klippa, men vi gör... Jag tog ett A istället för ett D. Och käften, du filmar den jävla tönt. Noah, vad har hänt egentligen? Har det hänt någonting eller är det allt som vanligt? Allt har försvunnit. 10 år som inspelat har försvunnit. Men alla känns det, det var faktiskt 20 år. Va? Det var faktiskt 20 år. Det är 20 år. Jag har inte ens funnits i den. Det är nu. Nej, ja, vi har inte inspelat ännu. Va? Nu gillar jag slängde den här marken.